Idag, jag tror det är Katrineholm. Katrineholm. Jag känner en dam där faktiskt. Frågan är vad hon hette. Nina. Nina hette hon. Nina. Det ska bli trevligt att träffa henne. Har du fixat ditt för ikväll då? Både ja och nej. You know it ain't easy running out of thrills. Peter. Jag tänker fan inte gå till jobb idag. Vad kul det ska bli att se Europe ikväll. Jag känner mig som en jävla robot. Det är han som jobbar 47 år på verkstaden. Jag undrar om han kommer ihåg mig. Vadå? Joey. Har du flaskorna då? Va? Vadå? Ja, jag trodde det varit förbi bolagen. Va? Du är nere för länge sedan. Om den jävla veckaklockan funkar inte. Nej, men då får du faktiskt ta och köpa den som funkar. Hajar det? Ja. Ja, kom nu. Så här borta finns det massor att göra. Vadå för allt? Får du ta den här då så kan du... Så kan du börja och... Slipa här uppe då, så får du gå hela vägen ner. Men jag var jävligt noga.
Nina. Joey. Ja visst. Tjena. Tror du det blir något drag på konserten ikväll? Skit på förra gången där. Helt suverän på det. Ja, ja. Tjena. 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 Fy fan, vad trött jag var i morse. Hatar mor. Jag tar kaffe på sängen på varje morgon. Nej, får du? För jag varje dag utan min brud. Kanske inte sköter din brud på kvällen, va? Ja. Va? Sluta. Hatar det här jävla jobb, alltså. Finns ingen annan. Det blir inte jag gammal, det vet jag. Vadå då? Jag ska till Stavanger i sommar. Brorsan jobbar på oljeplattform. Han håller på att fixa något. Tänk dig, 4 gånger så mycket pröjs. Skattefritt. Hörru, du inte pluggen nu. Sätt igång och jobba. Gånger så mycket pröjs. Skattefritt. Du får ta helikopter till jobbet varje morgon. Mitt ute i Nordsjön. Sen slipper man den här skiten. Titta på vad du pysslar med. Det är en jävla tur man är försäkrad. Ja, jag fattar inte vad han pysslar med den där killen. Kom nu så går vi och fika. Satan såg du hade i lördags när du ringde till Slussen. Slussen? Vadå? Man kan inte ringa till Slussen. Telemar vet du. Ja. 6 skivor och allting. Jävla kärringen som inte väckte mig. Vad ska ni hitta på ikväll då? Är det Tellemar för er också? Fan, vi ska på konsert och se Jorup. Jorup. Jag kommer ihåg 57 tror jag det var. Det hade en polare som lirade med Rock Boris. Jag fick ju hänga med dem på deras första turné då till Hälsingland. Och då åkte vi i gitarristens morsas gamla Moskvits va. Och sen en gammal Dodge va, där värmen sa upp sig. Så trummisen han fick ju slå en båge i kylan och sen fick vi ta sån här plåtburk va. Och så pytsa i massa rödsprit i den där och så futta på där för att få lite värme. Så alla bit direkt i några händerna. Och vad lirar ni för något då? Det var ju rock'n'roll alltså. Det var ju riktig rock'n'roll vet du. Det var ju inte som de här blonderade popsnörerna åker runt med vet du. Det var ju riktigt drag i bitarna. Ja, det är för jävla skitsnack. Tänk dig 2000 i våran sporthall. Med våran musik. Vilket drag. Nej, men du vet, det kan aldrig bli samma grej, vet du, som 50-talet, vet du. Det. Ja, vad fan, häng på då? Kan vi klämma ett par bira in då? Ja, det skulle ju vara för biran då. För där lär ju en annan bli lite malplacerad, vet du. As soon as you're born, they make you feel small. By giving you no time instead of it all. Till the pain is so big you feel nothing at all. They hurt you at home, and they hit you at school. They hate you if you're clever, and they despise a fool. Till you're so
fucking crazy. You can't follow the rules.